er till en speciell spoken word-upplevelse. Jag och mina vänner ska läsa dikter för er. Vi börjar med Lars Leijonborg. Lars Leijonborg. Fan vad inte var. Jag tycker det är fullständigt befängt av Mona Sahlin att komma och säga att vi i Folkpartiet skulle vara rasistiska. Ska det vara så? Ska det vara? Tack så mycket Lasse, det var jättebra. Jag har en annan kompis som är från Rinkeby. Har någon varit i Rinkeby? Han heter Abdi, han är somalier. Abdi, kom upp på scenen. Tjo, vad händer? Nej, lyssna! Alltså sådär, när jag kom till Sverige, det var fett knastigt. Jag spelar fotboll i värsta såhär snöjlaget. De hette såhär Brommapojkarna. Jag ser att det sitter två stycken som spelar Brommapojkarna där borta, eller hur? Det stämmer, eller hur? Ja, det är såhär, vi hade såhär värsta tränare. Han hette såhär Jörgen Zetterström. Han var såhär...